12 skalet på en apelsin väger 90 gram. Den ätbara delen väger 100 gram. Hur många procent av apelsinens vikt utgör skalet? Så mitt hela, vi säger så, hela är skalet. Och ätbara delen. Så, och skalet är 90 gram. Och ätbara delen är 100 gram. Det vill säga, hela apelsinen är 190 gram. Så, vi ska skriva nu. Delen av det hela, delen som är 90, skalet av 190. Så, ska vi svara i procent. Hur många procent är det? Så om vi förenklar den till 9 nittondelar så har vi 9. 9 dividerat med 19. Så har vi 0,4737 kanske. Så om vi har 0,4737 multiplicerar med 100% så får vi, det här är ungefär 47,37% eller kanske 47,4 skrev de kanske procent, ska jag kolla. I er bok har de bara skrivit 47. Det får ni bestämma. Men jag skriver 47,4. Och naturligtvis, vi har 100% i bin och då. Ni får naturligtvis skriva 100 dividerat med 190. Oj, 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 oj. För ett bara. Så att om vi dividerar 10 till båda täljaren och nämnaren så har vi 10 nittondelar. Så har vi 10 dividerat med 19 så får jag 0,526. Så 0,526. Multiplicerar med 100% så får jag 52,6%. Men jag behöver inte göra det egentligen. Jag behöver inte göra den här delen. Varför det? Jag kan bara ta bort skalet från det hela apelsinen. Så får jag det bara delen. Så har jag 100% som trehärer med 47,4%. Och jag hoppas att det här 52,6%. I er bok är det 53%. Varför det? Därför de har använt 47 bara här i er bok. Här naturligtvis, om de har bara använt 47 här, så har jag 53% där.